Är Peter klar än? Ingen aning. Få tillbaks den, Slimer! Ge tillbaks den, annars! Jag ska spika fast din lilla feta kropp i väggen! Slimer! Slimer, får jag tillbaka den? Det är min, Karaj! Det är min! Min! Får jag den? Annars så grillar jag dig! Jag ska... Snälla Peter, du måste lära dig att behärska dig. Det är bara en kavaj. Ja, och det är din skoslips han har på sig. Då var det dags för trolleriföreställningen. Är grabbarna klara? Kom tillbaka, Kom, kom hit nu! Nu, med kom en tillbaka. Gång! Jag menar nu! Inte riktigt. Mina damer och herrar! Magiska teatern är stolt att få presentera illusionernas mästare, den stora Calamari! För en gång ska du slappna i de billiga platserna. Det var snällt av Mr. Magic att bjuda in oss. Ja, för snällt. Jag undrar varför han gör det. Det finns en vetenskaplig förklaring på allting. Jag har sett det här trycket förut någon gång. Det görs med speglar. Eskapistisk underhållning. Dra spaken! Hej, jag heter Peter Weckman, jag är kändis. Spolad, Calamari! Välkommen i gänget. Ni måste vara Mr. Magic. Jag är ju Magic. Ni förstår nog varför jag bjöd in er ikväll. Och jag som trodde vi skulle få roa oss bara. Spöket började dyka upp under repetitionerna. Men Calamari sa han skulle ta hand om det. Jag kan ta hand om det. Jag behöver ingen hjälp. En chans till får du, Calamari. Om Ghostbusters kan göras kvitt spöket, ska du få stanna här på teatern. Annars får du sparken! Du ger mig visst inget val. Kan jag räkna med att det fångar spöket? Kan en varm korv räkna med senap? Bra! Jag finns på kontoret.
Okej, grabbar, så här är planen. Vi hämtar utrustningen från bilen och delar på oss. Egon, du och Winston kollar Calamaris utrustning. Peter och jag letar efter spöker bakom scenen. Tror du ligger något i det här trolleriköret? Såklart inte. Jag trodde ju inte på spöken innan jag fick det här jobbet. Se upp! Ni ska få se mer av den store Calamari. Bäst vi varnar Ray och Peter. Det här spöket kan vara farligt. Tror du? Bäst vi spanar in Vana. Nej, men jag kollar upp henne. Att hon mår bra och så. Vem är det? Det är jag, Peter Wenkman. Yes, är det du? Hon låter sig inte luras. Vi vill prata lite mer om kvällens föreställning. Varför tror ni jag vet någonting? Bra fråga. Ja? Se mig i ögonen. Här finns PKE-strålning. Vänta med att skjuta, Peter. Jag tror han vill tala. Håll det kort. Goddag. Jag heter Ray Sands. Se upp, Ray! Och kommunicera med honom. Han försökte såga av mig på mitten. Åh, det kan man snacka med. Vi kunde ha utvecklat en meningsfull relation. Verkar som du får en chans till. Hur gick det där till? Speglar. Måste vara något fel på fällan. Vi prövar en annan. Den tar han sen till ur. Han borde ha ett eget nummer. Han är bättre utbyte av kungen Calamari. Där är han. Det här är Calamaris loge.
Jag finns strålning från kofferten. Den är låst. Någon som har en hårnål. Här har du. Kan du skynda på, Ray? Jag har en träff. Man kan inte skynda på sånt här, Peter. Sa du något? Här finns ju bara en massa gamla teateraffischer. Toppen. Det kanske finns ett lönnfack. Den store Spumoni. Den store Linguini. Antipasto den magnifike. Kan inte hålla kvar ett jobb. Inte igång ett namn. Någon mer som blev hungrig? Kolla det här. Den store Spumoni bad med frivillig från publiken som skulle försvinna i hans mystiska kabinett. Den frivillige syntes aldrig mera till. Jag visste ju att Calamari var en skumfisk.